Ja, nee. Ja. Men det är ju det, och det är liksom aldrig samma trailfester. Så men liksom, samma sak, han förlitar sig lite på mig, alltså, liksom, eftersom jag är nervös. Ja men precis, och liksom, alltså, nu måste ju han tänka själv, han måste lyfta benen på gummorna, så jag tänkte det, göra något annat med henne ett tag. Jag kan ju fortfarande träna raining hemma och jag kan inte väska och sånt, men bara tänkte få han av tankarna. Han är ju trött på det, det ser man ju. Han är bara så tjurig och sånt, men som i morse när jag red honom, men det är en helt annan sak. Då är det ingen press och... Nej. Han kan red då? Va? Ja, jag har red här lite. Gjorde stora, snabba och lite långsamma. Hur är det på tiden? Nej, vi gick ut vid... Sex ålder. Du var på gummor. Det är väl tidigt? Ja, det är... Ja. Det är tidigt. Det är i alla fall inte klockan tre. För vi har alltid... Ja, precis. Det känns som att vi har. Nej, men då är det inte så. Nej. Nej, men jag funderar på att bara göra något annat. Sätta upp en trailbana där hemma, liksom. Liksom varannan vecka. Mm. Det är därför jag tänkte att det inte är lönt att ta över tävla idag, för det kommer inte bli bättre. Men du går in i trailen? Ja. Nej, sen har jag inte tränat train, men det är... Knackflytta. Ja. Jag är som perfektionist. Hoppning är detta. Det hade jag nog aldrig gjort med han. Hoppning. Jag ska hoppa på bostad. Det är ju så att du hoppar ju med dig. Det kan jag ju följa med igen. Det var så hennes häst... Eller vi har en tjej som är...
Rock your stirrups, please. Rock your stirrups. Thank you.
I see the tells today.
family and nothing at all. Things we fiddle with you to catch on. Thank God I'm a cut of bone. But I gotta find my kind of got no fiddle. But I start standing up and gotta take some little. Now I play nothing but a kind of Colorado. Thank God I'm a cut of bone. But I walk so I'm a little something so long. Where the city sleeps, and I'm the only one that